Hej, jag heter Lars. Och jag heter Magnus. Och idag har vi ett stort uppdrag. Vi ska använda den här ultraljustvätten och tvätta två förgasare. Och det är så här de ser ut nu. Vi får väl tro att det kan bli lite bättre än, vad tror du? Ja, det ska vi nog kunna få ordning på det här. Mm. Idag använder vi oss av våran 27 liters ultraljustvätt. Och sen så har vi vårat egna ultraljudsrengöringsmedel som vi själva har varit med och tagit fram för att få den effekten vi vill ha. Och detta ska blandas 10%, så vi ska ha i 2,7 liter då, i den här baljan. Och så ska vi ha lite vatten också. Ja, kan ju vara bra. Jo. Och i den här tvätten så är det en sån här korg, och det är ju just för att man inte vill lägga grejerna mot botten, för då kommer de inte bli tvättade. Så då lägger man dem i korgen här. Vad är det som tvättar då, Magnus? Det är ultraljud. Det blir det blir vibrationer här i, och så blir det som små bubblor som träffar materialet och löser upp där. Men vi häller i lite sånt här medel. Ja, får jag börja hälla på vatten också? Ja, gör det. Så där, så. Det borde räcka, va? Ja, och nu är det ju, vi har ju fyllt vätska, så man fyller ju så att det är över värmeelementet. Man vill ju ha vätska upp till kanten över, här, ja, över korgen i alla fall. Sen så har vi lite olika knappval här nere. Dels kan vi ju ställa temperaturen, plus och minus, vad vi vill ha för temp när vi väl kör sen. Ja. Heating, där har du ju för att värma upp kärlet till önskad temperatur. Nu har vi 31 grader i vattnet. Sen har du en degas-knapp, och den börjar man alltid med när man har fyllt på vätskan. Och det är ju för att få bort alla de här, allt syre ur vattnet, för det försämrar ultraljudseffekten. Okej, så det gör man första gången då? Ja, precis. Och sen så när den har stått och du ska använda den, så det bästa är att köra det i ett sånt här 3 minuters intervall då, så vi gör rent. Mm. Och sen så har du soft och normal, det är ju hur hög effekt du vill ha på ultraljudet, halv eller hel. Ja. Och sen så har vi här borta, så vi kan ställa tiden, hur länge vi kör. Och så har vi brukar köra i 20 minuters intervall, så vi kör 20 minuter och så plockar ur den, tvättar rent den, kollar hur den ser ut, och sen så lägger vi den igen. Ja, du menar vi sköljer av den då, så man ser att det inte blir missfärgat? Ja, precis, precis. Men vi börjar väl att köra DGS-programmet. Ja, det tycker jag. Vi sätter igång heating och så kör vi DGS. Så där, då var det degasat då? Ja. Då ändrar vi timern här till 20 minuter. Ja. Så det är att vi egentligen inte är uppe i temperaturen. Nej, precis. Men den kommer att bli varm när vi kör. Ja. Ja. Och effekten blir bara bättre och bättre. Precis. Så, då tar vi förgasaren här. Så lägger vi ner den i korgen då, så att den ligger på det sättet. Det är det som är idén, va? Precis. Då tar vi den där. Då sänker vi ner den. Sen har vi ju en lite små grejer här som vi har lagt i en sån här fin liten plastburk. Då gör vi som så att vi fyller den med vätska. Så sätter vi på locket. Ja, så får det vibrera i den burken. Precis. Då ställer vi den. Det är spännande att se. Med. Och då kan man göra så om man har grejer som kanske inte blir rent av det här rengöringsmedlet, då kan man ju köra en annan vätska i den behållaren. Ja, just det. Supersmart. Så vi kör igång, så startar du på normal där. Då kör vi där, ja. Ja, då pep maskinen till och de första 20 minuterna var gjorda. Vi öppnar väl här och kollar. Vi ser ju i vattnet att det är smutsigt. Inte lika mycket lödder längre. Nej. Nej. Och så har det blivit lite gråare. Här ser man ju att det är smutsigt vatten från, det var rent från början. Så ja, visst. Någonting händer ju. Verkligen. Vi tar och lyfter upp här också då. Det tar sig bra, du. Det är intressant att gå och skölja det här. Så där, hur länge hade vi kört nu? 16 minuter någonting. 16, okay, ja. Till. Det verkar ju väldigt effektivt. Du har inte kommit upp i temperaturen riktigt. Nej, men det börjar närma sig. Ja, det blir bättre och bättre. Vi ser hur det ser ut.
dags att skölja av det. Ja. Det börjar bli väldigt rent. Man ser på mässingdetaljerna där att de mässingsfärgade igen. Det går nästan inte att göra den renare, eller vad tror du? Nej, jag tror inte det går föran så mycket renare nu. Men vi tar och sköljer den. Ska vi säga om det här, Magnus, då? Ja, men det blev väl ett bra resultat. Den blev ju ren och fin. Sen så är det ju olika. Aluminium reagerar ju på olika sätt. Vissa blir ju lite mörkare. Mm. Ja, det är ju därför det är viktigt att skölja. Precis. Och det är klart, tittar man i den här andra förgasaren då, som är likadan, till samma bil, så är det ju, aluminium är ju mörk här i flottörhuset. Mm. Det ser ju trevligt ut. Ja, det blir ju jämnrent allting nu i alla fall, och funktionen blir ju garanterat väldigt mycket bättre. Precis. Vi får väl köra den andra med och tvätta nästa också. Ja.